Hej! Tänkte göra en liten kort video idag bara, då jag precis har fått reda på att jag får börja löpträna lite lätt igen. För lite mer än ett halvår sedan så började jag få problem med knät. Det var ett litet knäppande som kom som jag märkte av, särskilt när jag stod upp och cyklade. Och det blev mer och mer och jag började också känna spänningar i musklerna. Så att jag har varit på Göteborgs Ortocenter och rehab och varit i kontakt med fysioterapeut och ortoped och gjort en magnetröntgen. Och under den här tiden så har jag också haft en del träningsprogram och kört en del rehabträning. Så jag har haft lite problem med cyklingen och varit tvungen att värma upp väldigt mycket. Men som tur var så har jag kunnat cykla hjälpligt och ganska mycket under tiden. Men nu efter att ha snackat med dem och de har tittat på magnetröntgen så kommer jag äntligen få börja testa på löpningen igen. Samtidigt som jag kommer träna det styrketräning. Och då har jag fått ett löpinstegringsprogram av dem. Och då tänkte jag att det kan vara värt att dela med sig. Om man har problem, ont eller någonting så ska man alltid kolla med läkare först. Men jag tänkte för er som kanske varit borta från löpningen ett tag eller ska börja på med löpträning så kan detta sättet att börja på vara rätt bra. För att det handlar om att få in tåligheten i strukturen som finns i kroppen. Och då kan man väldigt successivt sätta igång med det. Och särskilt då för att komma tillbaka så kan detta vara ett väldigt bra alternativ. Så att det jag har fått är som sagt ett program som jag ska köra. Och det viktigaste att tänka på med de här programmen är att man inte får fuska med dem. De är uppdelade på olika veckor. Så att vi har vecka 1 som jag ska köra en sak, vecka 2 ska jag köra en sak. Och bara för att det går en vecka så gäller det fortfarande att göra allt det som jag ska göra under den veckan. Så till exempel vecka 1 så står det att jag ska göra 5 minuters promenad, sen lätt jogg 1 minut och upprepa det 2 till 4 gånger. Och det ska jag göra 3 gånger per vecka. Så gör jag inte det 3 gånger vecka 1 så förlänger jag vecka 1 tills jag gjort de 3 gångerna och kanske gör dem fler gånger till och med ifall det blir för långt emellan. Men målsättningen är att hålla detta så gott som möjligt. Så jag kommer gå igenom detta programmet. Men jag kommer också lägga en länk i beskrivningen ifall ni vill ta del av det. Vecka 1 så kommer det vara 5 minuter promenad. 1 minut jogg. Och det gör jag 4 gånger. Och jag ska göra det 3 gånger den veckan. Andra veckan, samma sak. 5 minuter promenad. Men 2 till 3 minuter jogg. Också 4 gånger. Också 3 gånger den veckan. Sen vecka 3 och 4, alltså 2 veckor, så kommer det vara 5 minuter promenad med 5 minuter jogg. Samma frekvens, samma antal. Och vecka 5, 6 så är det upp till 10 minuter jogg som jag kommer köra. Sen har jag gjort detta, så vecka 7 så går jag in på 15 minuters jogg. 2 gånger och minst 2 dagars mellanrum. Sen ökar jag till 20 minuter nästa vecka, 25 minuter, 3 gånger den veckan. Och sen vecka 10 så är det 30 minuters jogg. 3 gånger med minst 1 dagars mellanrum. Så detta är ett 10 veckors program och tanken är att jag ska hålla mig till detta. Det är ingen idé att fuska för det är som sagt det är att få in tåligheten i kroppen igen. Även om du har konditionen och detta kanske känns lätt så är tanken att kroppen ska vänja sig vid att sätta igång rörelserna med löpningen igen och också ta emot tyngden från kroppen. Det står också att det är jätteviktigt att lyssna på kroppen och att det ska kännas bra under övningarna men också dagen efter. Och är det så att det inte känns bra så ska man gå tillbaka till det läget där det kändes bra och fortsätta därifrån igen. Kanske köra det en vecka till för att sen stegra. Så att det ska bli väldigt spännande att se hur det känns och se om jag kan komma igång med löpningen igen. Och jag kommer som sagt köra all löpning på gymmet på ett löpband. Dels för att ha kontroll, dels för att bara jobba helt plant. Och då tänkte jag faktiskt att jag ska ha mina tävlingsskor som har lite mindre sula på sig och ha lite mindre dämpning istället för att köra på mina utomhusskor som har mycket dämpning som jag använder när jag tränar och istället använda de skorna när jag väl går ut och börjar löpa sen för att övergången mellan dämpningen ska ge lite mer effekt. Det finns också alternativet att vara ute i skogen och trampa i lite mjukare underlag men problemet med det enligt min fysioterapeut är att då får du mycket av de här ojämnheterna vilket är bra sen när jag börjar träna. Kommer igång, men här ska vi försöka göra det kontrollerat. Så att det kommer bli tävlingsskorna på löpband för min del. Hoppas ni tyckte detta var intressant. Om ni vill ha mer av den här typen av videos eller kanske mer videos där jag visar hur jag tränar och hur det går så lämna gärna kommentarer i kommentarsfältet.
prenumerera gärna på kanalen, för det hjälper till väldigt mycket att veta vad som ni tycker är roligt att titta på. Och lämna gärna tumme upp, så får ni ha en jättebra fortsatt vecka. Ha det gott, hej!